Mischa här från MMA-nytt på plats i Helsingborg med en väldigt känd kampsportsprofil, Musse Hasselvall. Vi tänkte köra lite snabba fem frågor till dig inför galan här. Så, vad tror du om att köra här i Helsingborg? Nej, jag tror det kommer bli jättebra. Jag tycker det är härligt att Superior börjar turnera runt så här på det här sättet. För att jag tycker att det ska vara liksom MMA åt folket, om man säger så. Så att liksom alla möjlighet att gå på sin MMA-gala. Lysande. Hur viktig är Superior för svensk MMA? Väldigt viktig skulle jag säga. Superior tycker jag visat sig flera gånger vara liksom en gala att räkna med på så många sätt. Och jag vet inte, jag skulle säga kanske den viktigaste. Får jag säga det? Absolut. Man ska säga vad man känner. Mm, det är klart. Så vad är din roll inför galan och under galan? Jag ska väl liksom vara lite behjälplig med lite allt möjligt. Man får se lite vad det kommer vara. Det låter intressant. Det kan bli en så här pop-up-grej alltså. Ja, men alltså jag kommer göra lite alla möjliga saker. Jag brukar vara med och hjälpa till lite så här. Så vad tror du, vilken är din favoritmatch under kvällen? Vet du, det är en som jag alltid gillar att se och det är Matti Mäkelä. Alltså han är en sån skithög, alltså både liksom alltså utanför och hela vägen tycker jag. Och jag älskar att se Matti. Jag tycker att han alltid bjuder upp till dans. Jag gillar att se honom. Som du själv nämnde så har ju Superior turnerat runt lite. Mm. Och om du nu själv fick chansen att välja att ge MMA åt folket. Mm. Var skulle du vilja lägga nästa gala? Det är svårt att säga. Jag vet inte, jag tycker att Superior borde hälsa på norröver någonstans. Umeå är liksom en gammal fin kampsportstad. Där tror jag det finns många som skulle kunna samla sig kring Superior. Så att jag skulle gärna se att det händer någonting norröver också. Musse, ett stort tack till dig för att du ställde upp på fem snabba. Vi hoppas att få se dig poppa upp någonstans då på lördag under Superior. Och ha en jättetrevlig kväll. Tack.